dags för en specialspökjakt och här Niklas tror inte vi har varit och gjort någon special har vi inte gjort. Nej, jag inte funderar på utredning men... Jag kan säga så här, jag har suttit i det här när vi här flera år sedan. Jag sitter i andra rummet, vi ska gå dit sen, vi har centralen, vi har folk inne i prästgården, vi har folk uppe i vandrarhemmet. Och jag sitter där och så hör jag någon jäkel som går ovanför oss. Mm. Och jag blev så här, vänta nu, vad är det här? Så jag gick in hit faktiskt. Satte då en REM-podd som vi använde då i det här rummet. För det var ett litet, kommer du ihåg det i början? Var det ett bord här? Ja, jag tänkte bara säga innan du säger vad vi är. Skriv i kommentarerna, jag har inte sagt vad vi är nu. Så att skriv i kommentarna vad ni tror att vi är. Ja, jag hann ju säga några hintar. Ja, några hintar har fått. Ja. Nej, och det här lilla bordet som var där är ju här nu. Men det stod här då. Ja. Då satte jag en REM-podd på den. Och så säger jag, det är någon som är här och är just i det här köket. Kan du röra vid den där pinnen? Tror jag får resultat? Jajamän. Direkt. Ja. Vi har aldrig utforskat det på det sättet. Nej. Har ni skrivit om inte annat? 3, 2, 1, pausa, skriv. Och nu säger jag, vi är i den gamla bagarstugan. Och vi är i den gamla, det var här, alltså i anslutning till prästgården så finns det vi kallar för nästan, det är Röda huset kallar vi det för. Det är som servicehuset för, ja men det finns toalett, dusch och kök och allt det här. På sommaren kan man gå in här och fika och sådär. Men det här tidigare så bodde ju familjer här. Ja. Det är det som är lite coolt. Vi har ju en ovanvåning här som vi inte kommer åt. Nej. För där duschen är fanns det en trapp upp till andra våningen. Det slet ju de förra ägarna ut och gjorde en dusch där. Yep. Så att vi kommer ju inte upp hit. Nej. Vi kan titta från utsidan vid stegar och vi sett hur det ser ut där uppe. Men det är det som är så sjukt. Vi har haft event där vi hör hur de här dörrarna öppnas och stängs. Hur någon, som du sa Niklas, går här uppe. Så jag tänker vi måste ju testa här också. Ja. När vi ändå är här uppe. Ska vi köra en män mitt i först då? Checka på det, kolla om du får något utdrag. Och här har vi en kyl igång lite sånt här. Vi ska se. Det kan ju låta lite. Så om vi har någon här tidigare, kanske ägare, familj som har bott här. Som vill röra den här järnpinnen. För det gjorde du faktiskt när det var här. Tidigare. Du vet hur den funkar, du gjorde det en gång tidigare. Så ta i den där igen. Vi ska vara lite observant på ljud också, så att man hör de där stegen. Vi får nästan ta och sätta oss sen där ute. Ja. Om det är så att någonting vill komma in här. Gå hitåt. Här var ju den tidigare trappen upp till andra våningen. Kanske saknar den här trappen här. Det är en dusch här. Någon här? .0 milligauss, inga utslag. Och här har vi lite... Innan du går in dit, jag gör så att jag har ju en Hello Welcome. Ja. Jag ska placera den här från spisen skjutandes mot det var det bordet. Så får vi se om det går igång. Där har vi den, riktad dit bort. Ska jag gå här? Okej. Är ni igång? Ja. Så om det är någon som rör sig här inne nu, som har varit... Ja, du måste ha varit och bott här. Så om det är någonting du vill göra i det här rummet, så gör det nu. Gå framför den där så kan du bara säga det där orden, hello, welcome. Det är ingenting som är farligt. Så den får stå där. Det är så sjukt, här sitter jag. Vi har ju alltid haft centralen mot den här väggen. Just det. Och så hör jag bara dunk i taket. Jag tänker, men fasiken har kunnat ta sig dit då. Nej. Och jag hör ljuden går till köket. Så jag blir ju lite så här, vänta nu. Är det någon som går på det här golvet som det gör att det låter? Men jag fick det så att det lät från taket. Coolt. Så om någon är i köket nu så följ med oss in hit då. Vi har ju Erik Lindgren som är på många av de här reportagen. Finns du kvar här? Sjukt med alla gamla artiklar också. Vi försöker ju spara så mycket vi kan om och det vi hittar på auktionsverk eller... Exakt.
Eller av folk som har sådana gamla artiklar som bor Skicka ju här i ner. byn om man säger så. Precis. Men ni som har varit här uppe, ni har ju kanske bara läst lite grann här. Det finns väldigt, väldigt mycket. Jag ställer mig lite på vad där. Okej, men Tänker, ska vi ta X5 också? Ja. Vi sätter den också ut lite grann här på Ja. vissa bord. Så vi se om vi kan ha lite koll på om det är någonting som kommer in här. Vi har ju en K2 kvar och den K2 har ljud. Ja. Så börjar den knastra, då blir det coolt. Sätt den mot micken. Får vi se. Det är gott. Du hör. Ja. Den här X5 kan ju stå upp rakt. Den här... Ja, lite ringligare, men det kanske kan försöka. Jag sätter den så här. Lutar den mot väggen. Där. Och så tar vi en Flux. Frågan om vi ska ta den. Ja, vi sätter den här borta då. Prova det. Ska vi sätta oss här då eller? Exakt. Sätter vi oss här lite grann. Så om vi har någon här med oss nu som har bott här. Kan gå till det där blåaktiga ljuset. Sen finns det lite gröna lampor runt om på de andra borden. Så vi kan börja så här. Är det en familjen som har bott här? Vad heter de? Otto tror jag heter. Jag kommer inte ihåg. Alla som har bott här i den här gamla bagarstugan. Och den här delen, det var här man bakade förr. Det var ju en stor ugn här någonstans. Så om vi har någon av er som har bott här, tidigare ägare. Kan ni gå fram till någon av de här mätarna här. Jag kommer också köra igång en Ovlius som jag har här framför mig som ni kan prata till om ni vill. Har vi någon präst kvar? Som brukar komma över hit och hälsa på den här gamla bostaden. Sign, triangeln. Ja, den är där. Där är den. Det här instrumentet har använts väldigt, väldigt mycket här uppe i prästgården. Så de energierna som vet om hur den funkar kommer kunna använda den. Så om det är någonting du vill förmedla så får den ändra färg. Så om det är en man med oss här inne nu, en präst. Med arg fick jag upp här, okej? Okej. Roger. Ja, okej. Om du är arg eller upprörd över någonting. När den sa Roger, nästan som att den uppfattar att den ska kunna göra någonting. Så den energin som förstod vad jag sa, gå fram till den där triangeln där då. Och få den ändra färg. Du kan välja vilken färg du vill. Eller kan vi få höra dina steg? Eller någon i köket? Det är som sagt, vi är ju helt ensamma här uppe i prästgården nu. Och Det är kul att få sitta här ute, för här sitter vi aldrig. Nej. Vi är ju inne i prästgården är vi och vandrarhemmet, men här ute... det är lite så här man sitter när man är här. Och man sitter och tittar på centralen, ser hur det går för alla andra som utforskar husen. Så du sitter ju tyst där. Du kan ju fatta när jag hör det bara bonk, bonk, bonk. Ja. Jag bara, vänta, va? Och när de sitter här, vi hade inte ens satt där, det är ju den här dörren in hit. Den åker upp med jättekraft, den är vita dörren. Den här dörren? Ja. Okej. Ska du prova att stänga igen den lite till då, för att se om någonting kan öppna den? Den här? Ja. Find the light, hitta ljuset. Nu stannar jag den. Den står helt still. Så får vi se. Hitta ljuset, one place. Jag vet inte riktigt vad du menar med det, men du får jättegärna komma in hit och så slå ner, rör någon av de grejerna som är här. Flytta på dem om du kan det. Det lät som någon tassade där. Gör det en gång till. Kom in hit och så stäng den där dörren som är rakt framför oss. Kan du knacka på det här sättet?
Snart visar sig vad? Okej. Robert. Det känner jag igen. Robert har ju fått det flera gånger här uppe. Känner du Robert? Vi vet inte vem den här Robert är. Kom in Robert hit i det här rummet. Gå fram till någon av de här sakerna så vet du att du är här inne. Det som vi har placerat ut där borta. Det är en X5, en EMF-mätare. Där har vi en gammal K2 med ljud. Walter fick upp henne. Okej. Starve Walter. Hör du inte? Ja. Gräv fick upp nu. Det låter som någon... What the... Det var någon vid väggen. Vad fan var det? Jag måste kolla. Eller var det någonting som gick emot väggen? Det är fan som hoppade på väggen. Det måste ni ha hört. Ja, jag boostar upp ljudet så alla har fått höra det. Alltså, jag måste vara öppna Niklas. Jag måste vara dubbelkolla det här. Det är som att fan någon börjar krafsa efter väggarna här. Du sa ju Walter precis innan. Så Walter, är det du? Alltså, det där var jättehögt. Ja, jag trodde nu kom en tavla. Va? Jag tänkte nu kommer en tavla. Men det var som här. Vänta, Walter, jag tar den här hit. Nej, jag tar den hit. Titta på den. Du som gjorde det där ljudet precis här vid hörnet. Kan du säga ditt namn? Är det Walter som är här nu? Eller har vi någon annan här? Någon av prästerna som har bott i prästgården? Är det du som springer på andra våningen här uppe? Och säg ditt namn högt och tydligt då så vet vi vem det är. Det var jäkla vad högt det lät. Okej, jag sätter mig ner och lyssnar. Någonting smått, men som vanligt kommenterade ni hör ni. Om Niklas sitter någonting där så kommer du skriva det. Har jag hört någonting så kommer det definitivt få min tolkning på det. Ja. Men vad hör ni? Det är det som är intressant också. Precis. Det där var intressant. Verkligen. Precis när du säger Walter, det låter som någon kryper efter golvet, vet, eller drar med fingrarna efter. Ja, eller är det i hörnet där på det? Jag vet inte hur jag ska säga riktigt. Det är som att det är här. Ja. Jag ska ta X5 och bara ta. Är du här Walter i hörnet här? Det lät som att en tavla nästan var på väg ner. Ja, jag trodde det var en tavla som började röra på sig så jag tittade först på tavlan. Inga EMF här. Och kan du får jättegärna dra ut någon av de här stolarna när vi är här. Och göra mer ljud. Vi får vara tyst igen då.
inget ljud nu. Ska jag prova Ghost-appen också? Prova den där i hörnet där. SLS-kameran på. Ja. Prova det. Walter, om du är här tillsammans med oss. Så här vet jag inte om någon har pratat om dig. Jag vet att inne i pressgården så är det många som har fått uppleva dig. Men om du är här inne, skulle du kunna visa dig för oss? Står du i hörnet där? Du behöver inte vara rädd för oss, vi är bara här för att prata med dig. Förstår att du verkar vandra mellan de här husen. Sätt dig med Niklas där. Det finns en stol här, precis här framför. Kom och sätt dig här. Surprise, Shirley. Du verkar som att du vill leka lite med oss här och det är många som uppfattar det också. Gör ett högt ljud. Så om det är någon på övervåningen, kan du gå där uppe? Bra. En gång till. Det lät som att det är någon som... Ja. Eller hur? Är det någonting annat som är i det här huset? Som inte är en präst och som inte är Walter? Utan någonting mer ondskefullt som har framkallat sig här på prästgården och på det här området. Man vill bara sitta tyst. Jo. Alltså... Och kanske få höra de här. Om det är någon i köket, kan du komma in till oss och stänga den här dörren när du är snäll? Så vi kan få vara ensamma här. Det finns en liten sak jag satt på spisen. Om du går nära den kommer den låta. Jag ser ju EMF är totalt noll här. Ja. Det är inga störningar, men ljud är det ändå. Det är lite coolt. Ja, men det är det som har satt sig i mitt huvud när jag har varit här. Det är ljuden. Ja. Ljuden som jag hörde och sen får reaktionen på REM-podden där ute. Det var som att... Antingen var det som att någon gick på det här golvet, men det lät som att jag hörde att det var uppifrån. Mm. Och så får jag bara feelingen att jag sätter den i köket. Mm. Och så ställer jag frågan. Och det här har jag gjort faktiskt i vandrarhemmet en gång också. När jag kommer dit så är en rörelse, det tog en sån här hello welcome inne i garderoben. Mm. Och den går igång när jag kommer in. Och så är det 2 tjejer som sitter och så tror jag att de är i garderoben. Mm. Så jag är på väg upp, men då säger de att de är här i vardagsrummet. Just det. Men jag sa, men den gick igång inne i... Och då ställer jag mig där inne i vardagsrummet så frågar jag, ropar jag igen, är det någon i garderoben? Mm. Och så bara, ding ding. Mm. Sista chansen nu i det här huset. Vi kommer lämna alldeles strax. Så om du vill göra din röst hörd här eller på något vis visa att du är kvar här just nu. Gå fram till någon av de här sakerna med jag som ligger här. Prova. Walter, är du här? Rör någonting. Är någon tidigare som har bott i det här huset kvar här? Gå fram till någon av de här sakerna på bordet.
Någon av prästerna som är här? Eller prästfruarna, är ni kvar här? Någon av er? Märta till exempel. Ja. Ingenting på instrumenten, men som vanligt. Analysen på den där kan ni göra. Niklas, skriv in det du hör. Absolut. Sjukt intressant ljud ändå, som vi hörde tillsammans. Hoppas att myggorna fångade det där. Jag tror myggorna fångade, men jag kommer få höja ljudet. Och jag hoppas ni också får höra det vi hörde, för det var jävligt intressant. Verkligen. Och ja, här ska man nog utforska mer. Röda huset. Och det här har man ju tillgång till när man bokar prästgården. Så kommer jag även vara här om man vill. Precis. För prästgården är, det går inte att filma dit, jag har en duk där. Precis bakom väggen där, om man säger så. Ungefär 6 meter bort. Som vanligt hörni, glöm inte prenumerera, gilla, hypa de här specialspelsjakterna om ni vill ha fler av de här. Och skicka gärna in tips, skriv i kommentarerna vad vi ska åka nästa gång. Men nu packar vi ihop här. Yes.